klockan för att det ska komma. Pappan, är du någonstans? Klockan är 8:04. Jag är på Ica Trumpeten. Jag sitter och kollar på bilden här när han kommer in i butiken. Snart ska han gripas för snatteri. Och polisen är på ingång. Det är Freddan. Ja, det är han. Martin här, Martin här. Inne i baren. Där är det. Det är en där nere. Ja, ta trappen i ryggen. Bakom skylten. Thank you.
Nu kör vi åt fel håll. Hallå. Det här är mot strömmen. Vi tränar ju bara. Vi är det som är fortfarande. Det är det som avgör hur passet folk kan åka i korset. Nej, vi står för långt åt sidan. Vi har skitdåliga på det här. Va? Vi har skitdåliga på det här. Nej. Det här var inget bra. Men det var inte fel. Låt dem åka först. Vi ska om, kom igen nu! Come on,
vart jag blöt. Ska vi kunna... Ska vi rädda oss själva? Nej, redan blöt. Vänster! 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 Vänster